Du siehst, att ting som kan flyta vill bruka sex attacker på och nå fram till haven på Nilens prammer på Rinen sejlen till Nordsjön om Rotterdam. Themsen och Donau har skitten vann och flyter stilla fram. Vi känner att saker som synker på haven tar variabel med tid på och nå. Bunnen i grunden är tid en förfärlig vanskelig ting att förstå. Som är lättare än luft. Det har jag inte greppet. Rätt ut av luften. Det är som de säger förnuft. Themsen och Donau har skitnat vann och flyter stilla fram. Spenderet kommer på lågen och glömma på Amazonas och på Genisei Ganges och